Det finns ingen väg till lycka. Lyckan är vägen. Det antyder att lycka inte är en destination som ska nås utan snarare en resa som ska omfamnas. Med andra ord betonar det vikten av att leva i nuet och hitta glädje i processen snarare än att ständigt sträva efter något framtida tillstånd av lycka. När vi tänker på lycka är det vanligt att associera det med att uppnå vissa mål eller förvärva materiella ägodelar. Men detta citat utmanar denna uppfattning genom att föreslå att sann lycka ligger i hur vi lever våra liv, snarare än i yttre omständigheter. Det påminner oss om att lycka kan hittas inom oss själva, oavsett våra yttre omständigheter.